Idag ska vi prata om en av Sveriges största och mest framgångsrika entreprenörer. Han är innovatör, vd och entreprenör inom it-branschen. Lyckats komma upp i miljardärstatus och har nu en serie på Netflix som handlar om hur han skapade världens största musiktjänst. Vi pratar förstås om Daniel Ek, vd och medgrundare till Spotify. Född den 21 februari 1983 i Stockholm. Han växte upp i Rågsved med sin ensamstående mor. Han har själv berättat att han växte upp med sin mor, sin styvfar och bror och att där inte fanns mycket pengar över mer än till mat och tak över huvudet. Daniel började redan i grundskolan att intressera och utveckla sitt kunnande inom IT genom att skapa bolag för att tillverka billigare hemsidor för olika näringsverksamheter. Daniel drev bolaget hemifrån och skapade hemsidor redan vid 13 års ålder och började med att fakturera sina klienter 1000 kronor per hemsida. Därefter 2000 kronor per hemsida, 3000 kronor per hemsida och därefter ända upp till 50 000 kronor per hemsida och klient. För att kunna expandera och få bolaget att växa anställde han klasskamrater från sin skola och fick dem att börja jobba på skolans datorer och skapa hemsidor åt klienterna. Sina klasskamrater betalade han genom att erbjuda dem tv och datorspel i utbyte. Företaget växte därifrån ännu snabbare och Daniel kunde nå otroliga 500 000 kronor i vinst per månad. Samtidigt som han fortfarande gick i skolan. Vid 18 års ålder ledde Daniel redan då ett team på 25 anställda som arbetade för honom. Hans mor började förstå och se hur mycket sonen tjänade eftersom Daniel på regelbunden basis köpte hem stora tv-apparater. Efter gymnasiet och med högsta betyg i 11 ämnen söker sig Daniel in till ingenjörsutbildningen till Sveriges Kungliga Tekniska Högskola, förkortad KTH, men hoppar av redan efter 8 veckor för att fokusera på IT-karriären. Och gissa om han gjorde rätt. Han får istället jobb på TradeDoubler, där han lyckas med att endast 23 år gammal göra sig ekonomiskt oberoende, har en röd Ferrari Modena stående utanför sitt hus och VIP-kort till de hetaste klubbarna kring Stureplan. Pengarna rullar in på löpande band, champagnen flödar och kvinnorna flockas omkring honom. År 2006, det vill säga 5 år efter att han började på TradeDoubler, kände Daniel att det var dags att hitta tillbaka till sin gamla entreprenörsanda. Under tiden på TradeDoubler lärde han känna Martin Lorentzon som senare skulle bli medgrundare med Daniel. De hade sett den nedåtgående trenden för musikindustrin. Den ökade nedladdningen hade gjort att de traditionella skivbolagens vinster hade gått ner kraftigt och ingen visste riktigt hur man skulle råda bot på problemet. Tillsammans blev de inspirerade av den tidigare uppmärksammade piratmusikdelningstjänsten Napster och började fundera över en möjlig ny lösning för musikdistribution. Idén var ett lagligt alternativ till nedladdningen där man streamade musiken, det vill säga spelar upp låten samtidigt som den överförs från internet. Eftersom det var lagligt kunde man även få med sig de stora musikbolagen som delägare i företaget. Tjänsten som lanserade i både Sverige och resten av Europa 2008 blev snabbt en stor succé. Nästa milstolpe nåddes 2011 när man efter långa förhandlingar lanserade tjänsten i USA, världens största musikmarknad. Idag har Spotify över 380 miljoner användare världen över, har över 2000 anställda och växer för varje år som går. Daniel uppskattas vara god för över 4,5 miljarder kronor och det råder ingen nöd på pengar. Under årens lopp har det uppmärksammats ett antal köp i tidningarna. Eller vad sägs om ett sommarhus på 365 kvadrat på Värmdö för netta 47 miljoner kronor? År 2018 fortsätter köpnotan, då köper han en villa för 65 miljoner kronor i Djursholm för att bara ett år senare ansöka om att få riva hela huset och bygga ett nytt.
Men istället för att bygga sitt nya hus på denna tomt slog han istället på ännu större. Med en prislapp på hela 570 miljoner kronor köps istället en halvö på Djursholm. Här planeras ett storslaget bygge med bland annat underjordiska rum, ett gym och relaxavdelning, garage för tre fordon, en Tesla, en Porsche och en Ferrari och mycket mer därtill. Ombyggnationen beräknas kosta åtminstone ytterligare 100 miljoner kronor. Inte heller bolaget sparar in på några kostnader. Spotifys kontor i New York omfattar totalt 35 000 kvadratmeter och kostar 4 miljarder kronor att hyra. Inte bara investeringar i fastigheter har uppmärksammats. Han har också lagt bud på att köpa den anrika engelska fotbollsklubben Arsenal. Ett hisnande bud på hela 21 miljarder kronor som ägarna dock tackade nej till. Vad Daniel planerar att köpa härnäst återstår att se och vi ser fram emot detta med spänning. Om ni gillade videon är det enda som önskas att ni prenumererar. Tack för att ni tittade. Vi ses i nästa video.